Detta inslaget görs i samarbete med WIP, VIP, Invisius Productions, Kompani 56 och Skylt och Dekor. Det sponsras av Stars and Stripes, Blomsterkiosken, Andreas VVS och Holmgrens Bil. Ja, kära tittare och lyssnare, det är på kokoan.se som ni finner allt. Från skrivna artiklar till fräscha intervjuer och direktsändningar. Vill ni se dagens direktsändning från KKR live i arenan, ja då klickar ni på KKR live. Efter två raka förluster mot Almtuna och Mora så var vårt kära KK på jakt efter revansch, och det var när Timrå kom på besök. Vad betydde det egentligen att vi hade två förluster för första gången i serien? Ja, egentligen ingenting. Karlskrona vinner matchen med 6-1. Visst börjar vi svagt, men vi leder ändå med 1-0 efter den första perioden. I andra akten så tänder matchen till lite, och då tänder också Karlskrona till. Det står 3-0 innan Hesa Fredrik ljuder. I tredje perioden, ja då får Mora reducera till 3-1, men deras glädje blev kortvarig. 4-1, 5-1 och 6-1 föll. Vad ska man då säga om personliga insatser? Jag måste förstås lyfta fram Jimmy Andersson lite extra. Han får göra sitt första mål efter att ha varit assistkung innan. I mål gör Patrick Galbraith en mycket strong insats. Intervju med dessa båda, ja det kommer på onsdagen på kokoan.se.